Jag orkar inte skriva. Jag måste vara vaken hela natten. Till typ klockan 8 imorgon. Och klockan är bara 22:51. 9 minuter i 11. Bara 9 timmar kvar. Så jag ska se på några filmer och så. Jag måste vara vaken hela natten för imorgon ska vi åka typ någonstans med bil typ 10 timmar för att hämta våra hund, va? Vi får imorgon. Med bilder på han. Han ska vara skitkul. Ja. Och förresten har typ mamma sett att jag tog i den här. Hon bara, har ju tagit in det tjuring du också. Och så kunde du prata om drömmar och dem. Och pappa skrattade. Ja, men kommer säkert till en massa inlägg för ja, så sagt, det är inte så väldigt intressant att sitta och försöka ihjäl en sådär en halv dag. Plus på vägen hem också. Ja, men vi hörs.